lite och försöker få vingarna att komma emot mig lite. Annars så brukar jag faktiskt hålla mig uppe, inte komma så nära. Det här är jättefint. Bra, titta mot ögonen och så bara kissa henne på pannan. Det här är skitbra. Som vet jag har mina vattenfilter. Det här är min kön, du kan sätta upp honom. Så vad säger man såna här grejer? Vad är det? Alltså jag skrattar också. Men jag får bara dra så kan jag skjuta och skrattar. Det är de vill ha de här bra sen. Jag vill inte skratta. Ja, men det är gulliga. Nu ska jag bara några till och sen ska vi sluta. Sen får du vila. Ni kan gå ditåt. Ja, jag ska ta med den. Ni kan bara vända med magen ditåt. Och bara gå ett steg framåt. Ja, det är jätte. Och så bara stå bredvid varandra och hålla om henne.